Hej, hur är läget? Det är jättebra, jättebra. Ja, är du ute och flänger land och riker runt nu? Ja, det är ganska mycket den här veckan på Östlåt har varit. Och sen så, skivan har precis kommit ut så blir det mycket runt det. Ja, grattis till skivan. Tack så jättemycket. Men det är fantastiskt, du är ju inte så förskräckligt gammal, men du släpper redan ett samlingsalbum. Ja, det gör jag. Det är bra jobbat. Ja, det är jätteroligt. Jag är jätteglad att jag fått chansen att göra det, så det känns jättebra. Ja, det förstår jag. Den är jättefin, fullproppad. Alltså du har ju 12 heta hits liksom på den här plattan. Ja, det är jättekul. Sen så har vi 4 nya låtar, 3 covers och en ny inspelad låt. Och sen så är det lite akustiska versioner från de största låtarna. Ja, jag har hört de akustiska versionerna är fantastiska. Tack så jättemycket. Det är så soft och sköna. Ja. Men du, hur får man ihop det här och vara en sån stor etablerad artist som du faktiskt är? Och dessutom gå i skolan samtidigt. Funkar det liksom? Ja, det funkar jättebra. Jag går ju 3:an på gymnasiet och läser till frisör. Så det funkar jättebra. Jag gör ju mest grejer på helger och lov. Så nu är det höst då, så nu passar jag på att göra mycket. Okej. Har du börjat praktisera lite hår? Absolut. Jag praktiserar jättemycket. Jag praktiserar 2 gånger i veckan. Så jag får klippa jättemycket nu. Det är kul. Så om det är någon som vill bli friserad så är det bara att säga till den, måste jag säga. Ja, då får man i och för sig åka ner till Jönköping. Det får man göra. Okej. Ja, men det är ju inte så långt. Nej. Eller? Ja, underbart. Du ska få slå den ner precis här bredvid och ni allihopa är hjärtligt välkomna att komma upp och träffa Amy. Och det är den här skivan då som står i fokus idag eftersom den är alldeles brinnande färsk. Den kostar bara 150 kronor idag om man köper den här borta och då signerar du den också. Ja, absolut, det gör jag. Jag lovar dem förut att om de ville köpa en julklapp till någon så där lite hemlighet så skulle du skriva en liten julhälsning också. Ja, absolut. Vad som helst. Underbart. Amy, som att den redan är på plats där ordentligt. Du får komma